Hej allihop! Nu står MC vid kameran och håller på och filmar. Och Anna och pappa håller på och värmer upp. För det är nämligen så att jag har fått halsfluss. Så jag kan inte rida. Och det är därför som jag har lite svårt för att prata. Även om jag gör mitt bästa för att ta i nu. Så jag står på marken och filmar idag istället. Och idag så ska vi träna markarbete med hästarna. För båda två har nämligen lite svårt för det. Och jag tänkte visa vad vi har ställt upp för någonting. Här har vi travbommar. Tre stycken som vi har ett lite längre avstånd emellan. 1,20 är det där. Sen har vi travbommar här borta som det är ett kortare avstånd mellan. De är ungefär 90 cm emellan. Sen har vi här har vi som en liten solfjäder kan man säga. I mitten på volten så det blir en liten och skarp volt. Och det menar att man ska trava där det är 1 meter i mitten. Vi får se om lilla Absingen klarar det eller inte. Och här så har vi 4 galoppbommar. Och Abba har faktiskt aldrig galopperat så här många galoppbommar någon gång. Så vi får se hur det går. Men han har ju blivit mer balanserad så det ska nog gå bra. Och mellan dem så är det knappt 3 meter emellan. Vi får se lite och anpassa avståndet. Allt eftersom ridpasset går. Så får vi se hur det blir för hästarna. Och nu håller Anna och pappa på och värmer upp. Och så ska vi snart visa övningarna. Vi har inte ridit så mycket markarbete med Abben, men när jag har gjort det och ridit bommar och även hinder och sådär så märker jag att han är väldigt vinglig. Jag har svårt för att få honom rak över bommarna. Oj! Jag har svårt för att få honom rak över bommarna och även mot hindren. Han blir lite obalanserad. Så det är det som vi ska träna på idag främst med Abbe. Och samtidigt att han ska fortsätta att vara avslappnad i formen över bommarna. Det är lättare sagt än gjort. Boppen, han är ju istället väldigt rak och stabil och balanserad. Däremot är han väldigt svår när det kommer till att rida bommar då han väldigt gärna går upp i formen och blir spänd. Han blir jättespänd och det känns som att man har svårt att påverka honom just över bommarna. Så det vi ska träna på idag är att han ska fortsätta jobba på i en bra form där han är avslappnad i. Som uppvärmning så kan det vara bra att skritta över bommarna först så att hästarna har lite koll på att det är det de ska göra. Så nu när man kommer och skrittar över travbommar så ska hästarna få plats med 2 skrittsteg emellan. Och det fick ju Abbe, men han är alltid lite klumpig när det kommer till när man ska rida bommar. Han är gärna i och slår lite i dem. Och nu kommer boppen. Ja, han var mer uppmärksam som ni såg. Vi får även prova att komma på solfjädern här i skritten. Det kan ju vara särskilt bra på lilla Abbe som har väldigt svårt för det här. Ja, duktig! Nu kommer Anna hem med Abbe. Ska försöka få honom rak och balanserad. Jättebra! Man ser på honom att han har en tendens att bli lite lång. Men nu höll han sig ändå rak och hyfsat balanserad. Bra jobbat! Kommer pappa och boppen. Bra! Han var ganska så eftergiven också. Bra. 12 så att vi kommer på de korta bommarna först. Bra. Då gäller att hästarna går fram efter. Men att de samtidigt inte blir för långa. Oj. Det är lite hastigt där du pappa. Och nu kommer Anna och Abbe. Och på en sån här ung häst som blir lite vinglig så är tips att man kan bredda handen lite. Om den blir lite vinglig. Bra, det gjorde han fint. Ja, Anna längt traven lite. Jättefint. Kommer pappa och boppen. Första gjorde han fint. Och håll ihop honom nu pappa. Bra, bättre. Nu är det dags att prova på galoppbommarna som har 3 meter emellan sig. Det gick ju alldeles utmärkt. Lite lång blev han i slutet kanske, men fint annars. Dags för Abbe att prova. Och han har ju som sagt aldrig direkt galopperat bommar så här förut. Jätteduktig! Det är klart att han går upp lite grann i formen och blir lite lång, men man kan inte begära något annat av honom. Och nu är det dags för en liten evighetsbana kan man säga. Och Anna och Abbe är först ut. Kommer de först på de här lite kortare bommarna. Sen ska man egentligen komma på solfjädern, men eftersom Abbe inte är tillräckligt balanserad för det än så rider Anna runt den.
Och nu så ska hon komma på de längre travbommarna. Gäller att hon länger på steget utan att han blir för lång. Bra. Han gick upp lite i formen där, men det gör ingenting. Och nu ska Anna fatta galopp. Komma på galoppbommarna. Ja, det är bra. Nu ska hon sakta av till trav. Komma på de här kortare travbommarna. Vända snett igenom. Och sen kommer hon på de längre travbommarna. Som är här. Samma här. Hon har en lite... Bra, där var han bättre. Och nu ska hon lägga en volt här igen. Där var han bättre än förra gången. Han blev inte, gick inte upp lika mycket i formen. Det blir lite att han vill älga på som vanligt, men inte alls lika mycket som i förra varvet. Nu kommer hon på de korta bommarna. Och sen är det dags att avsluta med hög galopp på de här galoppbommarna. Det blev mycket bättre fattning nu. Hur bra som helst! Nu är det pappas tur att rida sin bana. Och nu ska vi se om han klarar av att rida på solfjädern. Ja, det var slarvigt ridet. Och håll takten, rid lätt långsamt. Bra, fattar du galopp? Ska han komma på bommarna här? Så ja. Nu ska han sakta av och komma på travbommarna. Inte så bra förberett. Och lugn takt nu pappa, rid lätt långsamt. Hur säger om dagen då Anna? Jo, jag tyckte att Abbe kändes väldigt fin faktiskt. Mm. Han orkar ju inte riktigt hela tiden så att han kommer upp med huvudet lite och sådär. Men jag känner att huvudsaken är att han gör sin uppgift och det är att kliva över bommarna som han ska liksom. Mm. Så att jag behöver inte lägga så mycket energi på formen, det får komma sen liksom. Han har ju aldrig galopperat bommar förut heller så här. Nej, så det kändes görbra verkligen. Han var jätteduktig. Ja, jag har inte ridit bommar på honom heller. Jag har faktiskt bara ridit dressyr ute i skogen. Ja. Men jag tyckte ändå att det gick bra faktiskt. Ja. Har du något att tillägga? Nej, det är väl det att han behöver fortsätta att vara kvar i formen. Ibland så ser man att han drar iväg lite och blir lite lång över bommarna också. Men det kommer ju med mer styrka och balans. Ja, jag känner att jag kan liksom inte sitta och bara prova honom hela tiden. Nej. För att då blir det negativt för honom också när han försöker lära sig att det här. Alltså, precis. Det är kul för honom det här. Ja. Så då får han ändå behålla lite av... Av framåt andan så. Exakt, och han vill ju gärna bli, i början av passen tycker jag att han är lite mer i och klonkar bommarna, men det, men det brukar han, han slutade med det lite i slutet tycker jag, då blir han lite mer ihop. Precis, lite mer försiktig. Mm. Då ska jag kolla med pappsen vad han tyckte om dagen också. Ja. Om dagens pass då, pappa? Jag tyckte boppen här kändes väldigt fin och mjuk och oglös eller vad man kallar det för idag. Men sen, jag är ju inte så bra på det här med bommar och takt, så det är inte hästens fel att bommarna håller åt alla håll. Han är väldigt känslig, så det gäller att verkligen rida rätt hela tiden, och det är inte så lätt som det ser ut att rida boppen, ska ni veta. Men jag tror att detta är en väldigt bra övning för att liksom lära sig takten. Och sen på liksom att hitta rätt avsprångspunkt när man ska hoppa och sådär, så är det väldigt bra. Han blev lite hastig i takten idag, kände du det eller? Ja. Han sprang liksom för fort istället för att länga på steget. Ja. Och ett tips som hästarna gör det är att man rider lätt långsammare. Ett bra tips för er att tänka på. Är det något mer du vill tillägga eller? Visst var serpentinen svår, pappa? Ja, serpentinen var ju väldigt svår. Det var också väldigt nyttigt. Man måste liksom lära sig att svänga väldigt... Alltså man får ju svänga ganska mycket, vara på med skänken, rida i rätt takt. Och man måste ändå ha lite fart med sig inför, annars så kan de ju få två steg och glida ut. Och den är svår alltså. Precis, och boppen han kan ju det utan problem egentligen. Men det gäller ju för pappa att han ska kunna koordinera alla sina hjälper rätt. Och det är ju inte så lätt. Nej, det är ju inte lätt. Det är ganska otroligt en sån här stor och lång häst att han är så himla smidig och
och kan allt. Nej. Ja. Är du trött nu? Ja, jag väckte honom när vi skulle ut och rida idag. Ja. Han är nog inte så glad på mig. Kättis, ska vi säga hej då? Ja, hej då! Hej då!